Hejsan och välkomna till en ny Minecraft-video som var faktiskt en riktigt tag sedan jag spelade in någonting. Och jag är glad att jag kan faktiskt spela in någonting nu, för jag har egentligen fått min nya data. Jag kan nu spela in helt utan lag och jag faktiskt använder en texture pack här som heter någonting med SP-hax. S-fax. Purbidicraft. Någonting sånt där. Och jag är 1.1 också. Som ni har sett i titeln så är detta en speed challenge. Så jag vet inte om ni har sett bak i typ 1.5 när Ethan har gjort sina speed challenges. Han har i alla fall gjort massa av dem. Jag kan linka hans kanal för en gångs skull i description. Brukar inte göra för han behöver liksom ingen... alltså han har ju snart 100,000 subscribers och kan göra bara Minecraft. Så ja. Men i alla fall jag linkar hans kanal i description. Ethan. Han är riktigt grym. Men i alla fall, jag använder texture pack som, ja, det är 128 pixlar. Och default är 16 pixlar. 16 gånger 16, detta är 128 gånger 128. Så det är väldigt, väldigt bra. Så reglerna på det här är att jag får inte fuska då såklart. Det jag inte vill göra... Eller, ja, vi får se om jag ska göra det. Men det svåra är helt enkelt att... Nej, jag vet inte vad det svåra är. Men... Det är i alla fall väldigt, väldigt kul. Jag har testat innan lite snabbt. Och jag ska bara... Challenge... Så stavs det va? Jag vet inte riktigt. Ja, det ska gå sådär. Och... jag startar tiden. Klicka. Nu. Så ska jag lägga ifrån mig telefonen, vänta. Sådär. Och det är faktiskt andra gången jag rekordar här. Första gången kom jag in. Oh, det där. Jag har inte sett hur kostnaden ser ut. De ser inte så väldigt fina ut. Men som ni ser så är det lite Pokémon-style nästan. Inte för att det typ ser ut som Pokémon överhuvudtaget. Men det ser liksom inte ut realistiskt på något sätt. Jag tycker bara det är väldigt, väldigt coolt. Och det finns i 512 pixlar. Jag kanske ska testa faktiskt 256 och spela in sen. Och dit ner vill jag. För att jag gillar... Även, men och alla de här kurserna behöver jag döda också. Och en annan cool sak med texture packs i eller ja, nuvarande texture packs är att det kan finnas random jag borde faktiskt inte prata om massa saker. Jag borde gå rakt in i det. Det har faktiskt förlorat lite tid här. Men det där vill jag förstöra. Även fast jag inte behöver. Varför ramlar inte ner? Och det ser lite konstigt ut när du ramlar ner också. Så vi ska bort och hugga ner trä som vi brukar. Och det jag vill göra är att hitta en cave. Och gå ner den så snabbt som möjligt. För vi behöver... vi behöver inte diamonds. Men vi behöver i alla fall en lavapool. Och lavapool som ni... Eller lavapoolar som ni vet. Finns i layer 12. Vilket vi måste ner till. I så fall. Och... ja, så vi ska bara starta vanligt här. Tror jag kommer vara rätt fokuserad när jag gör det här. För att liksom, jag har bara 30 minuter på mig. Och eftersom att jag inte ser tiden. Så jag kommer ta den tiden jag behöver för att göra klart det. Och sen kommer jag pausa när jag är klar. Och kolla hur lång tid det faktiskt tog. Så får vi se om jag hinner. Eller om jag klarar av det eller inte. Så grejen är liksom att jag måste liksom till Nether, vilket kan vara lite jobbigt ibland om man ska göra det på 30 minuter. Ska bara hugga ner nej, vi behöver inte mer. Så en annan serie jag kommer börja med är en serie som heter Hunt for the Ender Dragon. Och det har vi att göra länge faktiskt. Och nu känner jag enklare för att göra det. Denna dåliga med det här texturepacket är nog wooden planks som ni ser.
ser lite lite konstigt ut. Se om vi kan få lite sten här. Där sa vi. Okej, ska man borde en pickaxe. Och kommer linka texture packet till description också. Om jag kommer ihåg det. Hoppas jag att jag gör. Det gör jag nog. Sen drömmer jag något, nej. Ja, det borde räcka för nu. Jag ska bara ha så att vi kan få en pickaxe. En riktig pickaxe. En skit pickaxe. Som wood. Okej, så. Jag ska lämna den där. Ska vi bara gå och leta efter en cave. Och där kommer jag göra en liten bas. Ja, jag kommer behöva lite. Okej, vi har en cave här. Är det här gravel? Ja, det var det. Jag är på peaceful. Damn it! Skit! Jag hoppas att ni... Jag hörde en... Okej, det är en spawner någonstans här. Vem bryr sig? Jag behöver en riktig cave. Okej, vi har det. Vi har en riktig cave här. Det är bra. Asgrymt. Jag ska bara ta lite cobblestone. För det kommer vi behöva. Jävlar, där är dungeonen. Fan. Jag vill inte stöta på en dungeon när jag inte ens har lite mat liksom. Jag måste ha mat först. Så ska se om vi kan göra en till workbench. Lite sticks. Sådär. Jag behöver hugga mer wood. Jag har fått mina saker uppe. Så ska jag göra... Nej, det räcker med en stenpickaxe. Jag ska bara ha en shovel. Och en till pickaxe. Sen ska vara två stycken svärd. En, två. Och förlåt om jag typ... Ja, jag är inte speciellt snabb när jag gör sånt här. Men jag tror det ska funka bra. Så ska inte gå på den där dungeonen innan vi har lite mat. För jag vill kunna ha mat ifall jag måste gå tillbaks. Jag ska se, för mig det var en massa kossor här borta. Åh nej. Skulle dö dem en gång. Skulle ut ett svärm en gång. Jag känner pressen. Kossor här. Några kossor. Fan. Var är mina kossor? Okej, här är lite kossor. Här. Så. Nu. Nej, kom hit! Bra. Vad är det leder? Ja, jag tror det. Kom hit! Yes, massa mot. Okej, bra. Det borde vi klara på oss en liten stund. Vi borde klara oss på det. Så, jag ska bara ner hit i den caven igen. Hoppas att jag klarar mig på det. Annars kan jag äta... fel. Fast jag kan gå ner här ändå. Jag ska bara till den här caven nu. Se, jag hör skeletons. Nästan faktiskt... Nej, vill jag inte. Så jag vill sätta ut en crafting table igen. Ska göra... jag behöver lite cobblestone. För medan jag hugger lite träd så vill jag elda... vill jag faktiskt elda min mat. Så att det kan bli eldat. Så ja, vi kan... Furnace... måste också gå ner faktiskt. Hej, kom hit. Okej, nu ringer det. Okej, jag är superledsen för detta. Det ringde telefon. Ska bara... Okej, vänta. Okej, tiden går. Jävlar. Fan. Jag måste ha lite mat åtminstone. Så... Ska ta dig. Så. Ska ta lite kol här. Och tiden går också. Så. Pressen. Det här går inte bra. Tror jag inte riktigt. Ska bara gå upp här. Se så att vi. Shit. Det här är inte kul. Jo, det är jättekul men. Okej, jag vill spara på det. Jag vill ha kol där i. Så, nu ska jag bara hugga lite träd. Så att jag har när jag typ ska göra mer saker, tools och sånt.
Se, okej, vi kan inte bli klart det. Så jag ser för mycket. oh my god, jag sa det igen. Jag ska lite stek här. Äta. Oh my god. Okej, ska låta det eller klart. Ska bara hugga lite mer träd. Så det igen. Hoppas inte det är någon som räknar hur många gånger jag säger. Ska bara. Ett till trä, två till trä. Borde vara bra. Borde inte behöva mer än det. Så X-Lance tror jag inte uppe för tillfället för att Bucket har inte uppdaterats. Jag vet inte om det uppdateras än, jag håller inte koll på det. Men ni kanske har gjort det när ni kollar. Antagligen har gjort det kanske. Typ. Och ja, vi får se när det kommer upp igen. Jag har nästan bättre internet hos min mamma. Så jag kan vara inne på servrar lite enklare. Vilket är väldigt, väldigt bra. Och, det borde räcka. Jag tar upp lite saplings ifall vi behöver växa ett till trä. Hade jag något ben i? Fel. Här var det. Okej, så vi ska ta med oss den. Ska ta med oss den. Ska vi. Okej, vi ska inte dit. Okej, hit ner ska vi. Nej, det var på ögonen. Okej, jag har faktiskt ingen torches just nu. Okej, denna gravel ser ut som cobblestone, nästan. Jag har faktiskt lite kol. Ska bara ta det här så. Se vad som är här. Jag vill ner långt som möjligt, så långt som möjligt. Ska bara ta lite iron. Den jag behöver iron till egentligen är det här bucket och ta lite mer kol för torches. Jag kommer spara på kol så mycket jag kan. Ta den här ironen bara. Så en sak jag behöver är en. Oh jävlar, vad rädd jag blev. Jag tror jag kan komma ner dit. Det är en unburned mine där. Jädra creepers är blåa. Fan. Vad är det för fel på det här textpacket? jag har patchat min Minecraft till random mobs. Okej, det var en där. Så att det är helt enkelt olika textures för mobsen. Och varför exploderar inte creepen? Wow! Din jävla balla! Okej, vi har det här. Det är bra, bra. Gött, nice. Det var så nära jag dog. Så supernära verkligen. Ta den här ironen på snabbt. Här skeleton också. Så vi behöver sätta upp en bas någonstans. Försöka få spindel. Försöka få en pilbåge. Sen behöver lite pilar också. Behöver inte super mycket pilar. Eller egentligen behöver jag liksom inte ha en pilbåge. Jag behöver bara skjuta bollen på dem. Så jag tror jag ska kanske skippa pilbåge. Inte riktigt säker. Och har jag några blocks? Nej. Okej. Kolla hur sekt vattnet flöde också. Shit. Så i alla fall en lavapool som är. Oj. Jag vet inte vad den är. Men. Creeper. Nej, du. Sådär. Var här uppe.
Plocka av det här. Försök åtminstone. Okej. Oh, käfflar. One mushroom. Okej, jag vill inte upp dit. Jag tror faktiskt att jag bara kan gå in där nu. Jag tror faktiskt att jag bara kan göra en liten snabb portal utan egentligen någon svår eller någonting överhuvudtaget behöver jag liksom göra. Jag vet inte om det är kul. Oh my god, jag slängde. Oh my. Oh shit. Det var inte förväntat. Shit. Det var det. Det var det svärdet. Oh, jag hade det svärd. Ska bara elda lite iron här nu då. Så se om vi kan. Det här var menar med typ lavan till exempel. Så den rinner. Där kan han verkligen ge till lite mer effekter kanske. Ja. Jag gillar den nog. Ska vara en till. Ska vi försöka leta upp två. Eller en water. Behöver två stycken water sources helt enkelt. Bara en bucket. Ska vi ta bort det här vattnet. Om vi kan hitta det. Utan att bli uppsprängda. Det är den här. Nej. Ingen. Fuck my. Varje gång jag ser gravel så tror jag om typ jag tror att det är en spanor då. Som att det ser ut som cobblestone. Även fast cobblestone ser ut lite annorlunda. Jag vet inte vad en creeper är borta. Det ser annorlunda ut men jag vill inte gå så långt. Jag vill inte gå så långt. Jag vill se om jag kan hitta tillbaka någon. Tror var den här igen. Okej. En water source. Var det här borta? Vart är jag? Där var det. Okej. Jag ska bara se. Okej, vi ska ta en plank så. Brukar inte brinna rätt ofta. Brukar inte brinna. Oj, nu kommer det den vägen. Okej, så vi ska bara ta lite mer iron här. Behöver en till water source för att göra en infinite water source. Som vi kanske redan visste. Antagligen. Och ja, det är lite sådär. Okej, kom igen. Kom igen. Okej, det är längre upp. Kunde väl. Ja. Yeah. Gött. Så jag kommer inte skapa någon pilbåge för att göra det här mycket, mycket enklare. Så kommer jag försöka göra en eller ja, slå tillbaks den här bollen på honom då. Så ska jag göra den någonstans här. Ska jag göra lite. Jag klär lite. Jag tror den här källaren är rätt klar nu faktiskt. Jag ska bara hugga bort en till layer. Det vi behöver göra nu är då att döra en gast. Vilket kan vara svårt. Jag är inte riktigt säker. Och vi har inte ens någon armor. Så om jag har detta kvar så. Kommer jag kunna göra lite armor. Så jag kommer göra en hjälm och iron boots. Yeah.
svetsar grej. Så jag kan inte göra något mer med det. Jag kan göra en svärd. Det kan jag göra. Oj, men så. Kolla alla pixlar. Kolla alla de pixlarna. Jag kommer ladda ner. Ja. Men i alla fall, vi måste skaffa en portal. Så jag kommer börja. Nej, fan. Så. jag har inte gjort det speciellt många gånger faktiskt, så. Och jag har redan misslyckats nästan. En till. Bort. Du. Så, tror jag. Okej. Och så hade jag inte ett... Jo, jag hade det också. Bra. Fråga mig inte varför jag gjorde så. Jo, jag vet varför jag gjorde så, men... Nej, fel. Snabbt, så snabbt. Jag vet inte hur mycket tid jag har kvar. Säkert snart gått över gränsen. Okej, sista nu då. Jävlar. Sista fel jag har på. Wow! Där var nära. Okej, nu behöver vi lite flint. Kom igen. Kom igen. Hallå. Flint. Fick det, va? Japp. Okej, bra. Glöm inte bort hur man gör. Ja, bra. Det funkar. Bam, vi har en ny portal. Se hur högt djur du har. Bra. Då hade jag mer. Ja. Så jag tror jag är helt redo nu faktiskt. Jag har en svärd. Och jag är redo. Undrar hur mycket tid jag har kvar. Fast jag har någon med tid. Nether Fortress. Mer Nether Fortress. Lava pool. Hallå, gäst. För en gång skulle vilja att ni ska komma fram. Nej. Vad har hänt? Spara mig inte. Kan röra på mig lite. Så jag gastar här. No. Jag älskar dig du. Kom fram. Nej. Jag hittar nya gastar. Om jag testar att gå in och ut en gång då. Hoppas vi kommer till samma portal nu. Annars är det ju stört. Nej, samma. Bra. Okej, in igen. Se att det kommer till samma. Eller ja, inte. Så att spana någonting. Nej, de har redan spanat. Okej, jag tror jag ska röra på mig upp hit åtminstone. Se, har jag en till pickaxe? Ja, det har jag. Bra. Det här var inte det problemet Ito hade. Ito hade inte en tid kvar. Och för han ska försöka iron tools och allt sånt där. Så kill a guest in 30 minutes kanske inte var så jättebra. Kanske. Eller? Bort lite. Ouch. Tog jag med mig mat? Det gjorde jag. Bra. Hej. De ser väldigt cool ut. Okej, jag måste därifrån. Så jag behöver inte veta vad min nödportal är riktigt. Eftersom att jag kommer att talen bara... Oh, jag hör en. Bra. Okej, var är det?
Var är du? Nej, du får just där faktiskt. Se inte en enda gast. Se inte du utom tid. Där är störigt. Okej, kolla här uppe en gång. Jag tror jag skulle kunna gå in där du skulle spana in med en gång om man skulle kunna försöka ta den. Inte ens här uppe. Vad ska jag hitta på? Oh, det här känns inte bra. Jag har inte ens sett hur kastas ut där. Wow! Yes! Yes! Hej! Hej! Hej, du är min bästa kompis. Hej! Hej! Ja, kom hit. Woho! Jag vann! Ska kolla tiden. 23 minuter ungefär. Ska vi gå till dörren en annan gång. Eller en annan gast då. Damn! Nu tjej. Så. Nej. Så flyga upp. Men. Jag antar att det var det. Denna. Kanske till och med collecta gas tier. Fast nej. Nu har jag redan kollat på tiden så. Collecta gas tier in third meets. Okej. Jag har redan klart det. Så. Det var ingen idé. Försöka. Oh my. Så det var faktiskt inte speciellt svårt. Men om ni har några idéer på en lite svårare kanske. En annan sak jag vill nog testa denna kvällen. Kanske jag kan ladda upp två stycken videos idag. Är nog faktiskt kanske att. Woo, en till. Är player record in 30 minutes. Vilket är mycket, mycket svårare då, såklart. Men. Ja, så jag kommer pausa här. Om jag har någonting mer att säga så kommer jag göra det efter den här pausen. Eller så är det slut. Så tack för att ni kollade. Så ses vi i nästa video. Hej då. Okej, så jag vill bara säga en snabb sak. Och om videon på denna. Om denna videon har varit lite. Ja, inte som de andra videorna. Med grafiken och det då. Är det bara för att jag använder Autodub och jag använder inte samma inställningar. Jag testar nya. Så väldigt lite motion. Ja. Men i alla fall. Tack för att ni kollade och vi ses i nästa video. Hej då.